Velkommen. Tack. Og i hese sending så får jeg vite at snakke om Israel og gestene som kommer i kveld til Paula Mikkelsen. Kan du presentere deg sin selv? Ja. Jeg heter Paula Sytterpe Mikkelsen. Nå bygger vi i Høyvøk. Jag heter Vivi Hammer och är Kottla 4. Ja. Och är i alla fall på Urhavn. Ja. Det som vi får att snacka om det är en tur som vi har gjort i Israel. Och först för jag säger synter om hur hesen turen kom upp i lä. Det var med en corona var att jag och Paula snackade samman om att här var akkurat uppe i KFK i havn tog att det var lugnt som allt det som var vanligt. Det var, allt var avlöst. Det var så frialigt. Og jeg får så i gang vi at ha lesering sammen med Paula til disse her bøkene, og til disse bøkene som Francine Rivers vil skrive. Det 5 bøker, og det 8-tallet av Jesus, og det den første Tamar, og så kommer Rahab, Batseba, Ruth og Maria. Og vi var nekva kvinner som møttes i KFK i havn, og så møttes vi også i Fuklafire, uppe i loften någon här i Riberhus och så i Klaxvig och i verksamhetshusen. Och vi var över 40 kvinnor som möttes dessa kvällarna till dessa 5 kvällarna till att jöknegänga så böknar. Och det blev ett faktiskt succé. Och för så spurgade där i havn om vi skulle få en tur till Israel. Så tänkte jag, ja, kvist det. Det är ju och det spännande för till Israel. Og så spurte jeg Bjørkfinn om han kunne være vidt til at jeg av fyrver og fyrre sammen med Bjørkfinn, han dår av medalje ved alle vøytene om Israel. Og han sier, jo, det kunne jeg godt, men han har ikke prøvd det før, til at jeg setter synder og krev at det skulle være kvinner på Bibelen som fokus. Og turen ble så til verløyga, og tog sitter vi her i kveld, at og i september i år var vi 48 i ferielandet som fører til Israel. Og nå sitter vi noen kvinner her som alle har vi i leseringen, og var også vi hendet tur. Så at det som jeg kunne huske mer av vi nå for å snakke om, det at vi leser bøkene og halte det spennende, og vi leser Bibelen og halte det spennende i østene, ikke bare sånne her søvn og Bibelene, men hvordan var det så å komme til det hele landet og så färra dessa stöjene som dessa kvinnor hade som gerans där. För att tycka kunde också tycka att börja bara en tycka. Ja, alltså det var väldigt spännande. Och ja, det var inte jag som tog att man har läst i mest och nu knappt så blöta verlöjt och man satt vid äkten egen och kunde bättre sätta allt i perspektiv tills man nu läser. Ja, alltså jag såg hur landet ser ut. Och liten är. Och det var så dåligt högt. Gott så den kallt för inte. Ja. Ja, jag vill ungefär för så jag lät mig ordentligt. Ta var det påskon och nu var vi till september. Jag var nog så spänt på så jag andra ting. Eller andre stø. Samtidig så ut det en syndra det samme. Og det nok så interessant at man faktisk og for kan hava helt opplevelser at det akkurat samme. Halt det. Ja. Og det nemmer det som avhørt. Det heter her var som min 4 turer og han var helt annerledes enn alle hine turene. Självt vi kommer till samma land och så är det sucha näka det samma självande men alltså var helt något annat. Ja. Men så då att det här kvad det som är mötet där kommer den några särligt som man så häver lagt mest till eller några särligt som anknyter kan ganska börja vid tog att nämntiga hjärtarötter hvis man ska säga det så. Förra turen da vi var i Nazaret, så helt det var allmäntligen sant. Vi var i Nazaret City, eller sånt här village, og vi var i Båna kyrkene.
Her som man mener at angelen kom til Maria og fortalte henne at hun skulle genge og øye Jesus. Og jeg helt det var så størst, det var så fornegg. Det var så kjempemynder og kjempekirster, og det var bare ordentlig størst. Og så kan man heve lise om kvinnerne her på Bibelen, og om Maria, husker jeg at det virkelig størst å være hon, som valgt ut av god til å gjenke av helsen og sånn. Det skal en halv særlig kvinne til. For jeg var valgt ut til det, og det ble Maria. Det ble hun. Hun ble valgt ut til hennes oppgave. Hun heter Katle, ja. Ja. Og jeg var godt at katolikkene gjør en ekk på sjur, men jeg husker kanskje vidt innenfor okra land, og ja, ganske sett for lite fokus på det store og jeg var utvalgt av god til at ber hans sånn, og øyen. Det var ordentlig størst av vi på henne Kirstnesfer. Ja. Ja. Og hva sier du, Vivi? Ja, alltså det var ordentligt dåligt att vara där. Och alltså att vara i så här lutlo, det kallar det för Nazareth Village. Det stod där för oss så när jag var astrotojerna. Så jag gosse det var för alltså hvis vi tog så 2000 år astroversion så är det öliga längta. Men allikevel virker det ikke så lenge etter, da man får, kanskje at man kjenner søvner så vel. Men, altså, mer personlig, var de øyelig vel da vi kom til Kapernaum. det var du i Kapernaum som var noe særlig litt. Altså, her var, altså, Jesus virker i Kapernaum. Han gjør det sånn jeg under som jeg var ikke kvært. Nemlig, ja. Og så også det vi fikk å forklare det som til dem han sier feir som en så sier mennesker bosteier. At han og steier tås av vittor, og vi så lovt den her av gosse mennesker bosteier hørte til og en feir. Og han flottet det i våra. Også det til at ikke bor i Kapernaum det. Altså, det hørte, men det vil du ikke høre. Og Jesus var jeg i så bygden her som ikke vil takke mot. Så han, altså, det faktisk ikke den strenge så igjen av noen løsning, ja. Ja, jeg vet ikke. Ja, og jeg husker også når vi kom etter til Kapernaum, så er det ved Nazaret. Det som helt vera nok var størst i Nazaret øysene, det var da vi var inne i synagogene. Det var så velgrøtt fra. Og så får vi fra synagogene nyan av det fjallet. Han som fortalte at da Jesus var i synagogene, da ville ikke høre han, så da råk han ut og ville kaste han av seg fjallene. Da vi kom nyan av det fjallet, så tenkte jeg, altså, det ble så livende for meg, altså, hva jeg ville gjøre vi Jesus, det ville blegane til, og det fjallet var det var ikke bare høyt, men det var sånne skarpe støyner, gråt ordentlig, altså jeg husker, hvis han kom ned av, altså, man kom ikke livende fra det, altså, man dachte ikke bare, man skurslet seg alle veien om, jeg tror ikke man kjente etter det, man la nere av botten her, det var ordentlig, ja. Alltså det lukar som att vi läser Bibeln, men när vi stannar här så läser Bibeln med eller alltså det blir bara så livande allt det alla som du säger, vi känner sövnar och knappt stannar vi mitt i sövna. Och så blir det så jävla livande det här att heter Bibeln, vi stannar mitt ut. Det var det som är akkurat här i Nazaret, för det var så medalja störst. Men han kom ju inte åter. Han var här och han bor i Åre. Och han kom inte åter. Han får och han kom inte åter. Och han var i Kapernaum. Och körde under och var. Och levde. Och det tog inte mot honom. Och här inte liv i det.
hette her at her var vitnar tøy. Jeg ble nok så alvorlig for meg her. Jeg vet at dere vitnar tøy. Ta i god til nær, ta i god til å finne, ta i videre kattleie. Og det er lydsyn til det. Og så ble det også tøylig til kontoren at ta god uttale seg, så det så. Om ikke på en nå, så det for. At Guds ord til livant. Ja, og det absolutt. Ja. Og sånt det. Ja, og så får vi ta vitja. Vi vitja i med stø, andre stø, øsne. Altså, nu husker jeg kanskje sintre kvinnerne. Da vi kom nian av Herodia, at vi skulle søtte og det er jo marsjene, for eksempel, hvis vi husker om Boas og Ruth. Det var det helt noe særlig. Ja, altså vi opplevde kvendt akkurat, og den her dagen vi var oppe i Rådjen, da var det Ruth som kom med til oss. At vi så i marskene her, og så hva Boas sier, sin eker, og man kunne fylte Ruth her ved her. Hun ble jo gift ved Boas, og det som veldig godt for Ruth alltid, vi tar en bok i Bibelen, Ruths bok, så hun sier også noe om kærløyga og om lyttene, altså hun var løyen, og hun var jo av høytningatta. Ja, nemlig, ja. Hun var av høytningatta. Og hun ville fylte Naomi, vermeårene. Da Naomi ble antja, og bare sinen ikke at Naomi døye. Da ville hun fære vi Naomi alltid til Bethlehem. Som var øyelig løyen og gau og kærløksfull. Ja, og det var det største suttje ute i marsjene her, altså. Her etter det, suttje til i marsjene. Och du så så eller längt då. Man sa så länge. Du kunde du så dig här och du alltså du här då så eller voja. Ja. Ja, og her viser jeg så prikket litt Israel Ja? Akkurat. Og hvordan størst, altså, hvordan er imot i Israel, altså, man skulle tro det var et størst, megastørst land, men det er det slett ikke. Stand her oppe, vi så ikke nesten alt Israel som det det vi stod her oppe. Ja. Det viskar öliga lite, men allikevel så viskar det öliga längt att du huxar om att Marie för en gängande. Ja, det är för en gängande, ja. Från Nazaret. Bara vi esli alla vägen. Ja. Ja. Men det köttar går. Ja, det var kött och korra runt det. Ja, så fører vi da til Davidsbøy, altså det er en utgrevster her som Davidsbøy, og her var det Batseba, altså, hvordan var det at være her og sitte ut i bøyen, og høre søvende? På et eller annet plan så kan man forstille seg hvordan han steg her av toppen og haft det godt. Og henne har et liv av sitt liv, og mennene har vært krutsk. Bare ikke noe, at søvn og bare se på, har lært meg til å utføre, eller mynte meg også, at God fyrirgjev alle sint. Og det ble jo fyrirgjeven, David ble fyrirgjeven, men til at han har gjort det som han gjør det, har jeg fyrirgjev for alt hans liv. At det var etter det, at det ble mer ofrier, det ble mer konflikter, og det og i hans liv. Og i mån til hans hjemmeliv. Ja, han var, som man sier, etter Guds hjärsta, David. Ja. Ja. Det var han. Men han ber i sin fyrirgeving, og han gjorde sånne sint. Og han var en mjukker. Og han fikk fyrirgeving. Ja. Men det er så vekkert, man stender der solen skynner, og det er lyst låta, og man ser om man i delen, og hinnemennene, og husene, og folk enka, og
läckerslätt, ja. Ja. Här är så vackert. Här är ordentligt vackert. Ja. Här är ordentligt vackert. Här är nämligen ordentligt vackert. Och så steinarna som tar där så blå slitt ner där så ju som gott i solen. Ja. Ja. Men Det var ordentligt speciellt. Ja. Men det var mega högt där den där. Ja. Ja, det var nästan. Men jag hade också stått så tjän nu då hej oljefjallet på där och alltså avstånden efter där. Akkurat. Östa då läser han för ner en oljefjallet. Nu vet vad det Ja, är. nu vet man. Kan man. Och ösne vi läser om Hinnomsdal, han sa vid ösne här. Ta vi stå upp i oljefjallet. Ja. Da så vi det överallt. Ja. Og eisen så ikke hvordan luttelig avstanden i eisen, ja. Ja. Men det som eisen, vi var i eisen ærestener og fylte øren, altså lukket som vi følte grøvene til Rekol, for eksempel. Det var eisen spesielt. Han kom her til. Og hvordan var det kom? Altså, jeg var ikke bare grever, men altså, hon som var veralaget til okken, hon helt øysen det var spennende, selv om hon arbeidet her flere år, tog at, nemlig tog at det var ikke stød som folk valgte affæra til, som vi får. Så hon helt det var reellt spesielt. Og vi kom i øysen inn i en synagoge for kvinner. Mm. Man sa också att det säger för där. Ja, det är ordentligt att säga att prøv, alltså grund det är väl så lukar som inne i synagogen här och här kommer några kvinnor och snä bia alltså. Men det var liksom sin socialt då snä. Alltså vi så inne i synagogen här var så en köker som det var ute för att dricka mån och fick kaffe här och så. Och så får det in att rabia och där pratar vi samman ut i köken och så in att rabia och spurte jag också vad det var som det började om till vi tar skriva i sådana placerar och kort in och gröna lugga som och då spurte jag vad är det bio om alltså och då säger han att det är fruktbär alltså att jag kan få på alltså att du redan neck för det gör så kvinnorna alltså att oja barnen och det har så upplevde vi så att alla ställen så vi kom här som det var gräver att och kvar kvinnan och inte Jaleje har det samma och att det var ett här vi baden men så kommer vi till Silo. Det var en särskild söva om han alltså är det något som tycker som kan jag inte från här kostar vara här alltså. Ja. Här är så jävla störslig. Här ser man, här var ju, templet var ju här. Ja. Från första tog jag, va? Ja. Och var här nekvar. Så vi kom och lyckas med att standa om man åt hem lövde någon. Och här fick jag så förnämmelse av hur så större var synagogan kan ta. Nämligen. Ja. Och vi fick också att uppleva att här hade varit folk och en vid som hade finnit så hjärtans inte uppfällta och hade finnit bönarsvär om att få här på. Och det blev öle konkret. Ja. Men det var störstlig. Men det är vi såna gåknon till att få ett inte förnämmelse av hur stor är hon. Alltså man vet inte ordentligt vad man ska förstilla sig då. Och här stod vi och det var så stängt handa vägen och man fick förnämmelse av den stora rummen. Och nu vet jag vi faktiskt tvär synagogorösen, ja. Alltså, här är faktiskt lov. Alltså, folk kommer in och ut alla tøyna. Folk sitter här och som du säger, folk äter här. Folk läser Bibeln här. Folk ber här. Och det är lukka som en flow och tar godstyrskan på en annan måte än jag upplever med tjocken. Ja, det var lukka som det var akkurat som åp i hus. Folk kommer för de alla tøyna. Alltså, jag tycker inte man när kan du komma in i synagogen att inte vara här. Alltså. Vi bor på en synagog in i Jerusalem. Ja. Och det var oavsett när vi kom och för oss så check onkel in ut. Ja. Ja. Alltså synagogan är som kvinnorna var som vi var i. Det som jag också om det var att vi var väldigt väl mottagna. Ja, det var det. Alltså
penthälsa här och du är välkommen här. Ja. Det är ganska inte allt stått av oss att turisterna har också. Nettopp. Jag sätter mig vid syna och en dam som säger att här och läs och be. Hon var öliga blöj. Hukte ju på mig och ja. Så det vill inte ha kom väck på några mat. Vi förstår det och inte. Nej, nämligen det, och det upplevs hemma här i Östen och gör en sammanhang i Östen att vi inte förstår det. Alltså, vi vill teach vi in och som i synagogen här i Östen. Ja. Da vi får til synagogen til mannen i Östen, alltså. Så var flera rum, och ett av rummen så vi att det såg några män runt om ett bord och diskuterade oss där, och det var nog en rabbi som lärde några unga män och diskuterade, men allt helt avfram för när vi kom, och så såg det flera lös i några rum och så det var bara gärna stämmer till time. Och det var nog speciellt. Ja, og at det her vi, at det er lov. Ja. At det er oppe i hus, og det er lov, og det er lov faktisk som morgensønt. Og folk kom inn, og folk bia, folk søtja god. Og her er folk inn, alle døgna flere, ja. Ja, og vi så jo også at flere for ivet til disse forskjellige mennene og tåsa vi der og så at jeg husker bare at hvis man har haft några spurningar i løven også, så är man bara komma in här och spyrja, alltså. Det hade jag en fantastisk mynd av godstyrskan att man har några rabbi här inne som tar sig av folk. Och så spurte jag till att kvinnor bo, men det här hade inte lyckats som ta sema att det är så det diskuterar på samma måte som jag tar viskat det var inte annorlunda, men här så att det är att män tar läsa och diskutera och men kvinnorna har jobbat och tar arbete just att skaffa alltså lika som in till hushållet. Alltså det var ordat dalt upp vad kvinnor gör och vad män gör. Men hinven så följt eller upplevde oss när det var stor respekt för kvinnor och inte judiska lika som och löven här. Jag vet inte hur tid upplevde det. Alltså ta vid var skilla. Alltså det är en seriöst när man är en goa guide. Och vi tar en guide som var ordentligt väl upplagd och alltså han var ordentligt fittor och ja. Han tömde ordentligt väl att fortälja för jag. Det gör det, ja. Han tog och så är det att det hade det här då såsta lugga som i mynton eller så. Tror jag det. Och filmen som vi såg var uppe här som som heter Perje är lätt för som heter finns jag en sån. Ja. Och just det att en annan guide säger vi han alltså då är det reliever nu. Akkurat. Ja, så säger han det först för jag föringar. Ja. Och han helt att det är stort lite att vi var så vätchen. Ja. Det låter väl lätt. Ja. Så jag vet inte vad det var mig. Nej, och det är just det Hanna, så hon ängste sig själv att få en sån. Och att sövan är så lugg som gjort om det här steg kvar hon kom och ville ha en sonen och komma bia. Men att östen sucha ut över slaktan här som hon är veri attres. Det är akter här sucha att till här Hanna har varit. Och så som du säger att det var ett par från USA som var kommit till Silo att bia till det var bandlös och så fick det på. Och det var så tacksamt att det gav en gav till Silo kvar i filmen om Hanna är vustra och tror det. Och så och han är medalja alltså man attliv rört. Jag tycker det var näka jag torst att han att vi har sjöven om Hanna. Alltså ta ut filmen slacknar och så där filmen slacknar så är det som alla veckor till glas. Så såg vi ut över här var det Hanna. Vad det? Sagt om man är sån tabernakle. Ja, tabernakle. Alltså det blev så som vi ser att Latina att alltså det är så känsloborg att gänga i Israel. Ja. Och spyr alltså hur för att det är alltså just för att men alltså det är bara något nytt kvar affär. Ja, det är så levande och gott.
Ja. Jag har alltid man kan ha varit nu ofta nu Men just. du klarar ikke få alt inn Ja, på det en är gang. rätt så. Nei. Nej, det var gott. Samtidigt så får man faktiskt kanske inte blir man ganska inte använt några sannleikar. Hon kom ju nian att be som hon var van. Det känner Jo. Och här får all familjen nian att be som det var van. Och bär fram sitt offer. Hatt och syna tackliga gång, jön och gång. Vi hade till er som är du ut ja. Och hon bär. Och hon bär. Och hon grät ut sitt hjärta. Och det hörde gott. Og hun lät han attor. Hon lät Det han er riktigt skilja som mamma. Ja. Men, ja. Ja, det är och medaljer rörande till att han bär en natt. Ja. Så jag det har ju lovat god att han skulle komma vid en natt. Om veckan så. Ja. Det er ikke nemt å skilja. Nej. Men det är nog också det här inte han inte att han skulle höra god till nästa. Det här störska inte att det är mot bad men han ska höra god till. Men, ja, han var jo sånn, han ble noe helt særligt. Ja. Det gör det. Så far vi var nok så negodier i Jerusalem, østen til sjølvande, til man fer så støy som vi tar være, i Israel så er det østen til det vanlige støyene, som man sier, vi får så østene. Via Dolorosa, vi gikk han veien igjen Dolorosa, men det er noe som folk gleder seg til ofta, men kanskje østene blir skuffet, ja. Ja, det er alltid. Jeg var så ofrialigt og allting jo selte og alltså jag har inte antan med mig det. Nei? Det följde jag inte. Det var allt för en sort råkan fjörn. Och tog ju vi ska köpa hetta och man gick också om här Jack Jesus och Jack inte har vi en kross. Ja, lika som att jag fick inte ordentligt antan vi här. Nej, och här är så mycket turister som du säger och på en cross och det är så mycket turister och kommer från på London och så det var imis mat lukar som att tillbe det att men det var ringt att vara och i stilla alltså och i bön och i andan och tar man Jacknian vid inte Dolorosa alltså Jacknian alla säger handskottna. Ja, blev lutsintra en skådespel i allt. Akkurat det. Jag också hesvär. Det är säkert akkurat som så lätt det var. Ja, kanskje det. Jeg Her skjønner. bär han alla akkurat sinter och får nian. Visste han skulle toucha för okkon. Och att liv då tar alla ut det köpt och det sält och attor och fram och gojter och kameler och onkel grät och onkel skänker och att vart blev skumpa och trust och högt och nekk folk och jag vet inte, det var inte ganska så nekk som såg det som får hända. Nå, det. Ta av man att ta Jesus check. Ja, ta Jesus check. Nej, nämligen. Alltså det han var bara en manlig med för nek folk alltså. Och nu tycker vi han den ena och här var högt och vi var högt. Vi var högt och svarta och ja, och det blev trust och skumpa och käpp och säll. Ja. Att vart ganska värda så det var. Nett. Trångt och smalt Och så tar vi här hemma läsa Bibeln att han vägen igen Dolorosa där. Där vi så akkurat Bibeln hemma och meditera kanske och stilla och så allt hade spektrum det är inte vi. Och jag akkurat hemma. Det är inte förrän vi kommer och börjar här alltså att allt detta kommer att ske. Så som man på angstvägna försmatchen är vad det vill säga att jag fylls vid Jesus till östen ganska ta alltså. Så det är nog helt svårt så reellt nämnt alltså. Så han var bara en vanlig mäver. Jag också östen ofta det röpte crossfest. Alltså kvar är vi ta alltså är sagt jag kan bara på läsan eller är kvar här alltså
Det är akkurat Ta vet det här. Så akkurat som ja, alltså vad det för något? Ja. Men jag hade lite fantastiskt att vi då på Bibeln vi kunde läsa när vi fri här hemma och så för ut av Israel. Ja. Det är akkurat. Vi tar en framåtkärat. Det är väldigt glad för att vi var av Gordons Golgata. Helsik. Och så kontrasten med den. Ja, alltså. akkurat. Ja. Det gav mig mer Ja. av det här. Och här var det efter det att du hade en guide som Ja. ordentliga. Då att fortälja och Det är väl väl. ja, jag har gjort det sett sin och ta sig ett öliga klost ångest. Ja. Kjolt det som du inte ångest skilt var. Det där. Ja. Och vi slår på att enda vi brevbrödning. Det är helt bara så störst. Och det är så pent här ösna. Ja. Och så ända och så synja så och ägne försk salmar och så här var brevbrödning och så bön och det var fantastiskt. Det doftar så gott av blomstron och truvon och ja. Man får plugga som alla sanserna. Så var sån frier över två platsen och nästan. Ja. Ordentligt. Ja. Det verkar inte så turistaktigt eller så. Nej. Det gör det nämligen inte. Det var en som sa att du bojar och vill ta bakom veck. Alltså vi hade det att vi vill ha. Ja. Vi slapp jag sitta här. Nämligen. Det är också kanske är det mer folk vid. Det var nämligen det att vi var akkurat rött och Ja, allt det. Ja. Men annars är alltid att det är då öliga väl att göra en tankaren till att det var små lummar. Ja. Så det så att det var just klart till undervisande. Ja. Och här var det en batche vid brej och en klart till. Alltså det var så kunde det komma sig till här. Så här var det lyckas som flera lummar på källa ställen. Ja. Här som vit och hinna kunde få en lött och stilla. Ja, det sa jag nämligen. Ja, det var en godstund av det stora löta. Och så hade jag östen till att vi kom till grövna till Jesus. Alltså, Akkurat, ja. alltså till östen till och tog Golgata här till det samma stället. Akkurat. Och till östen så lustbekräftande att kunna färra in i grövorna och så kom ut och säga alltså han är i kär. Gröven är tå. Fantastiskt. Ja. Det var en god löta. After man blir mynter och alla toina alltså där man gånger där alltså. Att grövn är tom. Och så får vi till Getsemane. Ja, det var en dålig tur. Ja. Da vi gikk om man fra oljefjallen. Det var forferdelig. De steder ikke om man tann veien. Bilar kom kvarant mot jokken. Og så kom vi til enten om man. Og så fer inn her og fer inn i seg kyrkjene. Ja. Det var veldig godt. Ja, hun var rettelig sparstangst i forhold til nekvarerer, så vil jeg si. Ja. Det var ikke sånn nekvamynter, og det virker som, nå er det hett at det dreier seg om. Det dreier seg om det her, ja. Nemlig, Getsemane. Og hva handler det om? Så fram i altaren, og nesten her støyneren som det mener til at det var her Jesus la fram etter sin støynene stod på ja. Som altar her, som ligger framme for i altar. Men rummet andar och stillhöjd. Ordentlig. Og her var snakk folk, kan lukka, og så var det så stilt. Ja, man mørkte det slett. Nei. At det var sånn folken. Jeg helt hadde ordentlig døylt at vi hadde vært i Nazaret åren, og hva som guidene fortalte dere om Millestøynen Ja. og oljepressene. Gustav pressa og olivene, og så vet vi sånn her. Og så det var pressat, så brukte det trutja för faktiskt. Först pressade då bara vi har lätt sig här och till kort andra så det var den röjnas oljan som för bort från och så fick så mest på ur det nästa pressen och det blev brukt till matcher och annat. Och så det sista som var det bränt och faktiskt brukte det som brände det allra sista. Det som tar var ett år. Och så säger han då att oljepressan Getsemane, ja.
Och Jesus, han bär ju, tror jag för. Ja. Ja. Och han blev pressad över öjlet. Han svettade i blå. Så det är gott att vara liksom allt vil och så. Akkurat. Ja. En god mynd. Det var en ordentlig flott mynd. Ordentlig Men här var flott. så vackert inne. Och så estetiska färger. Mist lilla, ljust lilla, synd grått och ljusa rätt. Inte för nek ljus. Ja. Och så var det några mynter, men här var trudja fram i allt där nu. Och så stöjner mitt fyra. Och så var det bänker. Och det var det. Och inte rörde sig och det var inte folk bevägar sig alla frihet. Ja. Och folk bo. Ja, och det är nämligen det som är något som jöknen gängande i oisen till turerna. Det är neckbön. Och medan neckbön. Och östen det fralse till att stanna bi. Inte skam i det att jag stannar här i bi. Alltså. Vi att var ute samma alltså. Det var så fantastiskt, det var så naturligt. Det var en naturlig part av Geransten, här som vi var i folk kom samman och bia. Ja. Och det stod i bo och forskjelliga ständer och så här. Vi så självan och i fälla och så här. Vi upplevde att ösen att komma till Tiberias. Det var sabbat. Och så kom familjerna och hotellet. Ja. Hade kvarsabor. Och så blev bi och sunche och mamma tänkte ljusa. Andre auto. Ja. Men den sjunk och då är det gott mål när grad. Ja. Och allt bötterna var vi här. Ja, och nämligen och det var en vanlig hotell, här var nekve turister, vi var turister och så var nekve era familjer så att gör det samma eller och i min kontor ska en östnäs där. Det koncentrerar sig om sitt bord och det bor i harst och sunker och så här. Så det var center nekver gänger på ett annat tidspunkt och att akustiken var så rimligt så vanlig där inne. Det är echo, men det är så siande att det kommer samman. Alltså Lucas som det är helt fast om bönna, är det? Och bröd just det. Det är helt fast om det. Och det gör det att han älskar ösnen, alltså han bröd och det hände var sabbaten, va? Ja, det är fantastiskt. Det är oräkvist inte av att vi så det här. Släkt i showen. Och vi att vi sunker alltid till bors, men vi är akkurat som skulle vi synte till bors, tror jag. Ja, nämligen. Vi är akkurat som helt jokken atter, eller så. Det är så inte. Alltså, man ska också vänja sig vid att det är kött och mjölk och sånt. Ja, det var speciellt. Att det ska inte vara samman och ja. Så man faktiskt hvis man är ganska hoks om det åren att man ganska är mer informerad om så tar man ferar till i över. Ja. Så vi vet inte hur så viktigt det är vi snär att tar mentan och så. Vi kommer mellan vi mjölken runt och så där. Alltså här alltså tar det nog snäckt på sjur och östen själva alltså som här är östen till turister alltså man kan köpa såna böcker för exempel som det vi mäter så på platåing alltså tog och här östen Gustav gör det mäter men östen kvart har skärman östen mäter tog jag tar mätmenten är en helt annan och det har varit här östen så var så dåligt alltså vi östen blir mynt och alltså Björkfinne mynte och kunna ösni och att pröva allt det som var det där vi kom in ösni alltså det på ferierna var så stora här var allt möjligt och nekva då vi kände det slett inte vi visste inte vad det var ösni och ganska vid det var eller några av oss var synd värden att lukka som att smaka sig forskjelliga. Men det är ösnen en upplevelse där man kommer här att uppleva det smaken av maten som är så annorlunda. Ja, det var gott att han säger att få land i en jag munnen och ösnen. Nämligen. Det är öligen jag fiskar. Jag tänker det är ofta fisk. Ja. Men det var lättare ut att det var fiskar. Ja. Det var då kött och skulle vi ner runt. Akkurat, det bärs till äta i samma sted. Nej.
Det var han extra av fisk som man inte ordentligt kände. Ja. Vi prøver også med Petersfisk. Petersfisk, ja. Ja. Det var ordentligt speciellt. Det smakar virkelig vel. Virkelig gode mat. Ja, det var en døylig tur her av Genesarets vatten, da vi silte vi oss nere på vatten, og så får vi da äta Ja. at han fisk, Petersfisk. Ja, helt av stått där tar dansa och vi och Ja, det var väldigt stolt. Det var ett plummo i ombord. Ja. Ja, det var ordentligt plömmor ombord, det är helt säkert. Ja. Så vi chattade, man kunde inte, det stod jag tjejer och alltså. Vi var där i 11 dagar, alltså det var alltså. Det var kvar löta utfyllt alltså. Det var fantastiskt och vi var så näck. Att det inte ångtunna kicksa. Det kicksa ångkant. Vi klarade det visst väl. Vi slapp in alla städerna. Allt det som vi hade lagt till rättes, alltså, av skrannen till oss. Ja. Anker hade allt, hvordan støvet var det var jo, at det var 23 støvet hade var. Ja. Og vi slapp in alla städerna, ja. Hade ett luxusproblem, det var ungefär att vi kom för tolja. Vi kom för tolja till Gordon, Skolkata. Ja. Här stod vi då nästan en timme och boja, men vi fick ju sånt han timmarna gänka. Vi pratade och jag. Det var inte öppet, det var. Nej. Alls att det är vanligt chauffören kunna möta en timme eller det tror. Ja, här kunde man stanna och prata. Det Ja, var så ja. gott vävor. Akkurat, det var så gott. Det där. Ja. Mhm. Ja, det hela jag landet Ja. som så av medaljen folk här var inte listan någon att släppa till det hela jag landet, men det visade sig att det är så näck som utsätter det. Ena för färje av vilket det hela jag landet, men så då spårningen när tog in den bästa färra. Ja. Ja. Det är akkurat. Ja, då jag blev ju synter ja, inte klok, det var inte, men vi var i 48 och i vid 30 vi var för första fär. Ja. Det var också så var det. Mer än 30 vi hade ångat vi av. Och en har det var nog inte fär. Så det var ju så akkurat det brötten out och alltså att man kan föra åter och åter. Och så är det här att i attlemar en affär och så. Ja, nu blev det det. Jag hade det väldigt gott affär och i förra läge först för man fär. Alltså, tror jag att ta alltid rätt lagt och så kommer du nog så voja. Är också inte att det är finns ju lugan jag på ur sig för ensamhet. Eller så vi bara för som familj. Så är man nog väl någon boje och kanske bara vara här och köra omkring Lutland till år. Ja, det tror jag att nu som det sett i Östen vi också nästan som vi hade nu en feralajare vi Östen och det hade är virkelig gott så det var inte något till spittles så det vet akkurat det allt görs som man undan och lagt ut i korset och heter skulle vi göra. Men jag hade helt inte det var inte alltså mer det var Östen gott att jag var feralajare helst man bilte på så nekv. Alltså som vi gjort. Det är ett störst plus och här var folk vi som känner och hur vi är här för och det hade ju väldigt störst plus. Ja. Och det är också det värsta vi jag jävla skämmer som inte var. Så jag att göra när jag var jag. Åh mamma, ja. Det var en där kvar. Alltså nu har vi varit några ferier men alltså det är ösne. Något som man gott brukar flera dagar att vara i sån här museum och det är fantastiskt allt det som tar det har gjort alltså museum och för att visa och alltså vad hände egentligen att ta under tvinningen Hitler alltså och gaskammaren och det tvinningen göra tvinningen alltså vad hände egentligen fantastiskt arbete det har gjort. Det som jag också huxar om vi sån här guiden som vi tar då. Och har var inte bitter right. Nej. Alltså hon förklarar ju hur det var och så föräldrarna till henne att du är och tog ja. Alltså appen är så mycket klokare att han sa som man säger i skriften av vetchen Ja. och hej var sloppen ner till Amerika och men måste färra från Atlant till att då slipper tjäna vissa.
Tog var det kommer någon tack. Och så var hon flyttla till Israel ur. Och jag så arbetat här i 20 år alltid hon säger. Ja, hon har arbetat lunch. Ja. Hon tog till att medalja väl. Ja, jag gröjar fra. Ja. Det som vi helt hon tog det så väl. Det var att hon tog alltid få att jäliga vi. Alltså, ta ösen ta gå och sövn. Det är något som tar vi börja och gänga i vi möter att vara känn. Av vi kink och Det första träje. ja. Och jag var plantat trö för det som hade så just något gott för jötar. Ja, nämligen. Och som hade hjälpt jöten. Så bara vi att komma till stället och då sars tröjne. Så var det också mynt av, men det var nek som gjør det godt. Og så får hun systemat, så gjør noen hver hånd ta seg at ideologien gjør det. Og måtte gjøre det for fylkinga, altså hva var stundet korset, og hvordan presser man det, ja? Hvordan jeg penner en drap. Ja. Og ja. Och det var allt en ideologi. Det var bestämma vid pennen om att det skulle bara få några få kalorier om dagen. Då har du långt sagt att det skulle inte leva. Ja, nämligen. Ja. Ja. Och lukka var så tog det hon först det att finna och själv det som ösne är sort. Jävligt. Ja. Och det gjør at jeg synes det halte ut da. Ja. At det øyla sørst, og det, at man blir ordentlig kjøtter, men man blir også ytterligere, man blir også frustreret over at man konkurrerer. Ja, til søvn taler så av medelig harst. Og man skiller ikke at det kan. Att det blir till, alltså. Faktiskt är ju akkurat tog, hvis man kan säga det så. Synd så läs, alltså. Och allt det här var värvårt för att kunna visa och kunna sövna, ha? Och hur det blev vi att samla tillfär till det här ösna. Men det kommer inte fram hvis det inte är dokumenterat. Nej, det är så väl dokumenterat. Men det är också den största att det kommer färre här till och finna sina familjer, va? Så man ser som hon fortalte om som inte ville höra om affärer här. Och så hade barnabötten äntligen finns ju övertalarna. Och så finner hon det att hon är hennes syster Löve. Nämligen. Det var ordentligt rörande. Ja. Det var en god söva. Ordentligt god söva, ja. Ja. Och det här är en så kunna vi som finns jag vidare för. Men det är så det är, alltså. Det är. Men man så gläds om att boar vara Löve. Ja, helt säkert. Ja, det är gott ser det next dö som vi vet av och nekbar upplevelser och hur halta det att vi framtiden heter kunna färja åter till Israel eller det något som kan anfalla örna göra eller hur har det vi det? Så man kan kvars för att anbefalla det. Det kan man. Och vi har väl kunnat färja åter. Jag heter för er och man upplever sånt alla tynar och det är reellt vet man kunde uppleva. Så det kan jag gott anbefalla för. Ja. Och vi har alltid ösn vi är nog färre till att man får mer på sjur alltid. Hvis man hever några som lyckas som visar av hese stöjne som här var en goda söv. Ja, att det var också nog stolt av vi var i Jericho. Så att det här är att vi det att du inte tar man bara och lyser om det så har man en boilat i att någon då så kommer till så var det inte överraskad och är den inte större än så. Alltså boilar man inte minnen i förskilt mer. Ja. Ja. Helt ikke at man kan forstille seg Rahab. Hun er her og bo i muren hukte ut. Men så det er ikke lengt om man gjør noe. Akkurat. Og hun er sent han her når folk ikke gynner fram i det, men vi skutt
lunch og vi gjør seila og mæt og kommer av himmelen og det snakker vi jo. Ja, hon visste, Alltså, ja. Alltså det snackar ju samma och hon visste alltså för det var då kan komma fram. Ja. Kände det så och kände det god. Var det sitt i hukt. Och man det hade någon att anna och så att det inte chatta fram och vita att det var komma här. Och bara boja. Ja. Jag alltid blev mer ordla störst. Alltså han kommer till boja och kunna så tjä från hennes perspektiv och det över dalen och Ja, nämligen. Ja, ta var det helt sjånek folk, men det passar som säger alltså att bojen är så liten alltså. Det är inte så störst. Inte som så är så störst alltså. Men det blir nek folk alltså. Det är flera miljoner alltså nu alltså. Det bara växer. Men alltså i Jericho så har det varit bara några 20,000. Ja. Och det är en Det lite. ja. Och det är en muslimsk bojer där. Ja. Så det är inte alltid vi släpper in där alltså som är skilt när man kommer till Israel är inte alltid man släpper in där men vi där slapp så in där hisfer så det var ordla gott. Ja. alltså för han som är visuella då har man såcha skilja bättre vad såcha så är Israel ett gott föremål då man läser Bibeln. Ja. För att förstå så här kvar vara. Hur så sa det ut. Förnämmelse av avståndet. Och det är Jesus för i ögonen. Alltså. Ja, men här är så här är så bäst. Men då går det förstå så han inte äter och alltså för det där. Här var det inte. Nej, det var inte. Här är buskar, histan buskar det här är så öje. Ja. Alltså man ser inte så samfärgen som är färgen är grönt och vått och köl. Ja, jag hade också en större förståelse för tömsövn som eller tömluknelse som är det där tecknar ut ur det dagligdagen här. Och så där vi kommer till dalen alltså han är det är hans del. Kvar vi den miskonsam Samariebek på nøysene. Da vi stande her og sutja om man og i delen, hvordan myskran er, og hvordan løytlan er, og hvordan øyene er, og hvordan farfolk har gynnsi her, så hoksa med øya, altså, heller ikke røva rons med her som nekkar håler, her som nekk fast man kan gøyma seg og så her. Altså, man lever seg inn og i søvnar, da man så stender her og ser ut iver enda delen nøysene, ja. Så att på tammatan jag vet om ankar som har sagt nej jag fär inte till Israel till att jag har mina server jag vill inte ölägga här men jag finns det motsatta upplevelse är att jag har också haft mina server och det blir justerat jag sen inte vet att jag är men till just Bibeln en mer levande för mig. Ja. Alltså det är inte ölägt näka. Så här var det Psalm 23, ja. Ja, nämligen. Ja, Psalm 23. Jag har alltid tänkt mer näka ner. Ja. Ja, man får näxon haha-upplevelser, alltså av att ja, det är verkligen så läs. Jesus hever ver jag blir styrst och trunnig och att han hever ver alltså. Och det är livande och jag kan vara alla stannar alltså till han hever ver alltså. Det hade är sitter efter som är en sån natur och tog också jag är att det är verkligen gott alltså att det är en missionsmarsk nästan affära en sån natur alltså. Och vi följt ju att så det släpper uppleva det. Och nu var vi 84 folk alltså det är så stora bölker och så här. Och vi kom ju ösn alla möjliga stannar fra. Jag husker bara att vi kändes det inte, det var inte en samkomma eller en bygd. Vi kom från Ötlenförjon och flesta av oss kände inte någon annan än för att det är nekva vårkorna. Men så upplevde jag det här fällskapen då vi var samman om något helt särskilt. Det hade jag varit realist störst att uppleva. Men jag har alltid öliga gott att ha samling att man får ta sig om det som man upplevde det tjockten det nära. Det är ett det och man har ta sig om alla stingene som vi har uppleva. Det har alltid jag givet.
Ja, vi hade samling kvart, nästan kvart kväll. Ja. Kan man så kunde se att det som man har upplevt ett eller lustigt att andra hade Och också upplevt. att andra upplevde det man som man släppte sig också okej, det finns det på så det är massa också. Nej, nämligen. Det var väldigt gott. Ja. Vi har alltid inte varit övat år bulten. Nej. Det är riktigt och med Det är inte övat år. Det här var latter och smil och hjälpsamme. Ja. Att man tar alltså hjälp att ta kontakt med någon annan och finko fläntnäck. Ja. Ja. Och det öliga jävligt upplevelse. Gott sällskap. Det har det. Ja. Ja. Ja, och det var spännande för oss det vi som sällskapen tog att nämligen att vi kände inte närkan, kände någon annan alltså. Så det var ordentligt gott. Ja. Så att och Björkfinn som föralär det var alltså det är helt säkert det ska upplevas han då jag medalja väl. Ja, latter. Ja, verkligen latter och donalier och visstenägg så det var också ett störst plus till oss helt säkert. Ja, det var väldigt nämnt av vi och man kunde vara att man var man plötsligt inte att göra sig till näka. Man var bara så. Att var bara som det var. Ja, var som man var och det var det. Och alltså det självt om det var en tur kan vi för kvinnor på Bibeln var fokus. Det hade även nog spännande. Så var det också några män vi och där vi har haft kvinnors fokus så är det män här. Alltså för vi till för exempel Batsebo så är David här ist det? Ja. Och där vi fäller Nasaret vi snackar om Marie så är Jesus här och Josef och allt. Så samstund så jag vet att men fokus är att kvinnor och det är det som är så spännande. Och just ner och just ner att jag själv vill säga att men vi fick verkligen sövnar om kvinnor alltså. Om att det alltså och tutningen är det. Och jag har några mynter alltså här som vi kunde huxa med av voice och här och det är så av medel konstnärisk och det är näck konstnärer och det ser ut just måla ut i götene som det gör ofta men det så en mynd om rot och hette är så en mynd om Miriam och här särskilt du hur man tecknar där allt det finar farverrikar och fina klävon och så det är sån tecken i kvinnan att ta män ofta är det män som sitter och malar och ösnen kvinnor men det är en tecknen i kvinnorna det gör så kvinnor som i alltid ösnen visar här ordentligt väl självt om samstundes som vi såg ösnen där vi läser Tamar och för exempel om Tamar hur så förfärligt hon heter alltså tror jag att hon på den kan man det inte blev värd som kvinna alltså till sträv i ösna men samstundes så är det en tecken i det där ösna. Så att det hade ju varit en god upplevelse att få. Ja, det var så. Ja. Färdig där? Kanske måste dra fär. Ja, är det klar? Ja. Ja. Men jag hade själv att vi tar väl om nu. Så visst det hade det här var också som tycker sagt till alla skönaste alltså kvart eller är det en evigskrift över turen och nu tar vi kom natter där. Alltså livet där vojar och jag kan nästan. Alltså det är att man är som hon säger att man finns det visuella in alltså hos land det är och avstånder och annat. Det gör något annat att du tar läser. Ja. Det nu är det ju främmant. Nej. Du har ju så lite vi börjar Johannes så säger det nämligen att du läser julevangeliet. Ja. Ja. Ja, och vi var ju här som där vi slog oss in men vi får här till som Elisabeth var mamma Johannes. Ja, vi släpper in här. Ja.
Och ta nu läser jag all evangeliet Maria för att Elisabeta. Ja. Ja, så visste jag hon var. Akkurat, nämligen. Ja. Så man får såna, när man läser så man, oj, jag hattar det. Ja, Ja. akkurat. Ja. Vart han knaka hängande på. Akkurat. Jeg hadde ikke stått til at man kan ferie som vet. Hva det bare yngre og eldre. Altså om man ferie kvinner og menn, altså alt få brosjur. Nemlig. Det ikke så løst at det noen holdt få som får neggmåre brosjur enn et eller annet. Men det noe som, det nok lød. Og det taler lød. Ja. Og at vi hadde lukket med å fornemme seg av at vi da finner noe ordentlig godt. Og vi er fyllt av. Det alltid interessant om et land. At man kan føre oss for det sted, og man får nesten fra teenageren til forsvaret. Og alt kom hjemme og haft en veldig en tur. Finner ikke på seg ord. Det blir avverst. Og man lærer noe, og man sier rett for noen gode. Det fantastiskt. Det nämligen det. Det är ordentligt fantastiskt. Och här är det också att vi snackar om det var så mycket bön istället. Att det är något särskilt antalet i betyder man föras det. Det är att god till nog öppna egen och ja och och turn istället. Vi att vi tar kunna vara ställt på hända maten. Och det som talar i östen nektel månti tar vi var stärkar i det var oj det var bränt Upp i Sälfjällen. Ja, jag hade det var en Sälfjällen här. Och så säger Björkbunag och således. Alltså som Jesus säger att steinarna skulle tala istället. Så är vi här och så tänkte jag alltså jag försöker läsa Bibeln alltså som så är sitter här och här heter steinar bara steinar det är bara steinarna men tar tala till mig det steinarna tar tala heter det som hände steinarna tala i det där man kommer här till och tror jag det är något som att borde uppleva tror jag att nu färst det näck och är näck på London och så rätt och näck i Afrika så men det är något helt annat att komma till Israel. Det steinan talar på en annan måte. Det är det här som Jesus är vers. Och lärsvänner och ja, allt det som Bibeln tåsar om till det här. Jeg hadde også spesielt då, det her som ofte noen ofrigjør og konflikter. Ja. Altså bare en känsla av at det er trygg. Hei, jeg tar bare for. Og her ganger folk, og vi beså, og man ser ikke beså i fargen, men bare trygg. Ja. Men man må tala med oss mest så vinna lite var då. Och det så var och vara allt. Ja. Ja, alltså så då hade det inte med att vi snackar vi där. Helt inte tänka med om vi dokumenter. Alltså det var ju här för i åkon. Alltså som det satt alltså för tycker att det tog vi det är. Ja. Alltså så tantriklar som du snackar om oss det är fantastiskt. Ja. Då jag nästa säger nej, tar sig för här alltså frivilligt. Men alltså ja, det är frivilligt men det var passa väl på. Ja. Så heter väl så hese turen och det var ordla stuttligt och det var dåligt att kunna komma här ikväll till att jag hade själv att det är ordla gott att minnas attra och det är också gott att kunna fortälja sövna vidare för folket tror jag att det hever en rik siktning till att kunna släppa en naturen hade jag. Och vi kom att gå och vi kunde leva vis ner och så och sen ge det vidare till åkare barn och så kommer vi ge det vidare och sen förra folk. Till ordla gott. Ja. Vi får att sluta för nu men
det glädjeliga som nu och östna till att vi tar en läsringar. Och nu vi i Katlafyre, missionshusen. Vi är Viarøye och missionshusen här. Och så vi av Stronton i kyrkhusen. Och det ivet trus kvinnor som vi i läsringen. Ja. Och här så spårningar efter för jag göra en nutjantur, en sån Miriam Israels fer. Det har vi så inte stöv till än och det kan alltid hända att det är men annars så är det lofteferier som gör spännande turer. Och så är det också Israels missionen och det är nog bara Frans Jensen som ständer för tog. Och det gör också turer. Så det blir väl till att för innan hitta kvart och i möjliga det. Och så för att stäva vi i flera vi tar hem. Och själva det är också en dansk sällskap, men det är medalj stottla vi förska sällskap. Så det är allt jag möjligt. Så jag säger tack för